Startbilen rullar. Dags för startlopp. Tre team Christer Jakobssons lopp. Strycken tre lämnar sex ekipage för start. De kommer ur svängen och har nu cirka 100 meter kvar till start. Startbilen släpper fältet. Snabb ut nummer 5 Anastasia, utifrån också 7 Dante CC. Det är 7 Dante CC som pressar till ledning inför första sväng. Där bakom 5 Anastasia, 2 Martino. Som 4 sen nummer 6 Lura Skott. Ut i andra nummer 1 Dilbert. Fältet avslutas för närvarande av nummer 4 Nicolette. Inga förändringar i fältet. 1200 meter kvar till mål. Nummer 7 Dante CC, Emma Åberg som anför. De ska nu strax ut på slutvarvet. Första 500 meterna travas på 2.02,0. Det är nummer 7 Dante CC, 5 Anastasia, därefter 2 Martino, 6 Lura Skott, först i andra spår 4 Nicolette och 1 Dilbert. Så ser fältet ut när vi går ut på slutvarvet. Dante CC i ledning. Kloster bakom nummer 5 Anastasia och Lo Ekström. Några längder sedan till tredje placerade nummer 2, Martino Sofia Modén. Jagar också där bakom, gör 4 Nicolette Tindra Olsson, 6 Lura Skott Nelly Grading. Fältet avslutas av nummer 1 Dilbert tillsammans med Emmy Andersen. 1000 meter 2.00,7. Strax in i slutsvängen. Det är 7 Dante CC, det är 5 Anastasia som har ett rejält försprång till konkurrenterna när de nu är inne i slutsvängen. Det kommer nog, som det ser ut, att stå mellan Dante CC och Anastasia detta. 300-ringen kvar till mål, då viker de ut i andra spår. Lo Ekström viker ut nummer 5, Anastasia. In på upploppet, här ska vi få en riktig fight, mina damer och herrar. Det är 7 Dante CC på innerspåret, 5 Anastasia i andra spår. 150 meter kvar till mållinjen, gott gående bägge två, ingen vill ge sig. Det är 7 Dante CC på innern, det är 2 Anastasia på utsidan, 50 meter drygt kvar till mållinjen nu, ingen vill ge sig. Det är 7 eller 5, 5 eller 7. De kommer mot mållinjen och det är fördel 5 Anastasia, men vi ska titta på bilderna. You
som tar andra raka segern här på Bollnäs idag. Anastasia är uppfödd av Ann-Louise Malmgren ifrån Veddinge. Ägare Madeleine H. Ekström som också tränar Anastasia. Lo Ekström kör till seger. Och vi återkommer med segertid. Tvåa i mål nummer 7, Dante CC Emma Åberg. Och trea i mål nummer 2, Martino Sofia Modén. Anastasia och Lo Ekström, andra segern för dagen. Ja, det känns ju helt otroligt. Hörru du, det gick med en väldig fart här alltså. Riktigt bra kört. Vad skulle du beskriva loppet? Ja, men det här loppet var ju jätteroligt att köra. Hon var på benen och på hugget hela vägen så vi kunde smyga med i rygg. Och sen vet jag att hon ofta är otroligt bra till slut och inte har något problem att strida om en upploppsstrid. Så att, det var jätteroligt att få sätta nosen först. Stort grattis. Jag ska ta ett ord med tvåan också. Ska det bli lite fotografering strax. Ja, andra platsen här för Dante, CC och Emma. Vad säger du? Men det var väl bra. Riktigt bra kört. Det var hårt i mål. Ja, det var lite surt att toska med så lite, men han gör det bra. Riktigt bra. Och så har vi på tredje plats nummer 2 här, Sofia och Martino. Ja, mycket bra kört. Tack. Var det väntat på en tredje plats idag? Ja, alltså det var väldigt jämna hästar som startade i det här loppet. Så blir man blir glad, man blir passerad liksom. Ja. Riktigt bra kört. Ja, då ser vi fram emot resten av dagen och så får vi se om vi ses här igen med prisutdelningen. Jajamän, tack så mycket. Stort grattis till pristagarna i tredje loppet, Team Christer Jakobssons lopp. Och ett speciellt grattis till fem Anastasia och Lo Ekström naturligtvis. Seger defilering. Mm.